När jag lyssnar på Markus Krunegård så tänker jag så här, han borde skriva en bok, den här killen. Han har ju så otroligt nakna och riktigt fina texter, fantastiskt språk. Markus är nu aktuell med sin fjärde soloskiva som studsade direkt upp på albumlistans första plats. Och nu ska ni få höra Askan är den bästa jorden. Sen blir det ett snack med honom. Varsågoda. Cabin crew cross check report please. Du grundar med tax free sprit. Rio de Janeiro, djungel och strand. Latino älskare och samba dans. Vakna långt före ringvägen. Bara jag, plogbilen är vaken. Och mina tvivel. När man ger upp som det blir något nytt. När man släpper taget tar man steget. Jag vet hur ont det gör när hoppet dör. Men askan är den bästa jorden. Och även fast du inte tror det. Du kommer födas och dö. Marcus Krunegård med band och Askan är den bästa jorden. Nu ska vi se om Marcus har fått på scen. Vad hände där egentligen? Ja, det var roligt. Bra det i alla fall. Man får improvisera lite, eller hur? Ja, verkligen. Ja. Nej, men det var för vi kollade på lite sådana här shreds. Ja. När någon har spelat någonting. Och så har man lagt på, det var Keith Jarrett, så hade någon lagt på den här Kalle Johansson. Jaha. Och det kollade vi på precis innan. Och så börjar Marcus med att spela en massa fel. Så började jag tänka. Du skyller på honom helt enkelt. Ja, ja. Precis. Det var ja. Roligt. Ja, ja. Det är bra. Du, jag tänkte på det jag sa, det att du borde skriva en bok egentligen. Ja, okay. Har du tänkt på det någon gång? Inte om det här incidenten kanske, men dina texter. Nej, men jag tycker att det är väl, dels är det väldigt bra språk tycker jag, men sen är det också att det finns väl få tycker jag som kan skriva texter om det här. Liksom det här misslyckanden, olycklig kärlek eller vemod och sådär. Du sätter pennan direkt på känslan på något sätt. Ja, vad kul att du tycker det. Men ja, jag tror boken är något helt annat. Det är så enkelt när man, eller för mig när man sjunger liksom, då är man ju där med rösten och kan nyansera eller uttryck. Det blir liksom inte lika, men när det står själv så där text som du har på dina lappar eller så här, när man läser så, men det är ju dött på något vis. Jag kan ju sjunga det så där. Jag känner inte att jag behärskar det riktigt så här. Men det skulle vara kul någon gång innan man dör, om man nu lyckas med det, så när man inte orkar turnera.
Men du, hur mycket av dig skulle du säga, eller ditt närliv, finns i dina texter? Jag kan tycka att det är ganska ointressant egentligen, så länge det liksom känns viktigt för mig att sjunga och det är liksom andra ledet berör någon, förhoppningsvis då är det ju hemma sådär. Men för att svara på frågan så är det väl, allt är väl sant på ett eller annat sätt liksom. Men sen blir det ju inte sant när man gör en poplåt liksom som är 3 minuter. Om man ska skriva om den här shred-incidenten så blir det ändå väldigt onyanserat på något vis när man bryter ner det till... det blir som brottstycken, så det blir inte sant ändå. Det blir så här enorma överdrifter. Så jag kan inte känna att någon lär känna mig genom texterna. Så där. Det är ingen mål heller. Utan... Nej. Jag satt och läste igenom om texterna här på redaktionen i veckan. Och det var ett par grejer som jag fastnade över, som jag vet i alla fall, eller jag tror är sanna i alla fall. Det var en i låten Love of My Life. Det står på en visning inför hösten med Liljevalk som lokal. Där möttes du och jag, Front Row Fashion Show. Jag vet att din fru är stylist och det faktiskt var i princip så ni träffades. Ja, i princip. Men, ja, det är inget jag tycker är så här super... Eller, det är en sak att skriva texterna, men sen att prata om dem blir lite omagiskt. Men jag vet inte att du ska sitta och analysera här framför mig. Det är mycket som är lite dagboksfeeling liksom. Jag förstår det. Och det finns en text som faktiskt också berör hur det var för när du kommer hem från en turné eller spelningar, vad det nu kan vara. Du upplever lite grann att ditt barn inte riktigt känner igen dig, eller du tror det kanske, och så kommer du hem där med en kasse presenter. Det är ju nog, tror jag, det kan man ju applicera på rätt många som är ute och varit iväg och kommer hem. Just den där, jag kan känna igen det där. Oj, här var man borta några dagar liksom. Och så får man lite dåligt samvete. Ja, precis. Liksom. Ja, det var väl en den låten skrev jag egentligen innan jag någonsin hade turnerat. Ja. Sen jag fick barn. Men det handlar väl också om liksom så här, det här alla säger att man ska bli som sina föräldrar och vad vet jag. Ja, men det blir ju någonstans i det där personliga, så finns det ju förhoppningsvis något allmängiltigt. Eller det försöker jag tänka i alla fall när man håller på egocentrisk dagarna ut och in. Att det finns någon glädje för någon annan liksom. Ja. Du, det är ju inte så att du bara, inom citationstecken, släpper en soloplatta nu, utan samtidigt så, som sagt, det har blivit familj och det har också blivit, du har ett projekt som heter Serenades tillsammans med Adam Ålenius som spelar Shout Out Loud. Så ni var här och spelade hos mig för några månader sedan och då skulle ni iväg till USA och nu har ni varit där. Vilken grej att åka dit. Och, ja, verkligen. Även om det är sin linda, vad jag förstår, men ja, det måste vara häftigt. Men hur hinner du med allt det här? Ja... Alltså att skriva allting är egentligen inget problem. Jag, på något sätt, så gör intervjuer enda liksom analysen jag får, eller vad man nu kallar det, terapin. Så då har jag kommit på att det på något sätt för mig handlar om att skjuta kritik framför mig tills det är färdigt. Och då kan man kritisera någonting. Och om man, eller jag, lyckas med det så då är det inte så svårt att göra klart saker om man bara har något att skriva om liksom. Men det är ju ingen sport heller att göra mycket, utan det är bara så det har blivit liksom. Men det måste vara rätt häftigt, för att man måste ändå säga att du är ganska väl etablerad i Sverige. Alltså släppt 4 album själv och sen har du gjort album med Lax och sådär. Och sen så då komma till ett land där inte många vet vem du är. Nej. Det måste vara rätt häftigt. Alltså, ja, det kräver ju sin person att göra den. Då börjar man nog från början på något sätt igen. Jo, men det är ju, båda sakerna är väldigt kul. Det är ju det är som helt olika grejer liksom, men det är ju fantastiskt. Det ger ju varann energi liksom, grejen att åka iväg någonstans som är helt nytt. Och just USA är ju jättekul, för det är på något vis rockens hemland eller något. Eller jag vet inte, man har sett så mycket film och hört musik från USA, så det känns ju jättekul att åka dit och se hur det ser ut liksom. Göra den här roadtrippen som jag aldrig gjorde när jag var 20 liksom. Ja. Nu fick du göra det med en kompis och så lirar ni dessutom i band ihop och sådär. Ja, nej, men det är verkligen toppen. Och då blir det dessutom ännu roligare att spela hemma i Sverige på svenska liksom, när man har... Ja, det känns skönt att ha omväxlingen liksom. Känner man sig fri i båda grejerna. För jag vet att när du släppte ju 2 plattor under ett och samma år. Det var förra skivsläppet då. Precis. Och där blev det... Vad jag förstår, lite för mycket efteråt då med en del spelningar som du, eller vad det nu var, framträdanden på någon korvkiosktak som du inte, som kändes fel på något sätt. Det blev för mycket där liksom. Det gick ganska långt. Du kände inte för att spela ett tag där, eller? Ja, det där är väl taget ur sitt sammanhang. Det var någon intervju jag gjorde där jag sa något sånt och sen
tolka någon annan där som att jag ville sluta med musik och så. Nej, men om vi säger så här att... men det var väldigt mycket liksom att spela in två skivor, producera och spela in det mesta själv. Det blev ju, ja, men det blev lite mycket liksom någon slags hantverk och bara så här execute hela tiden, vad det nu heter, verkställa istället för att det på något vis är kul och spontant och så. Det tog ett tag liksom. Ja, men just så kreativitet, man får nog vara ganska vad ska man säga, varsam om den där källan där det kommer ifrån liksom, så man inte börjar förvalta eller vara för smart eller liksom släppa in fel folk eller så där. Plus jag antar att det säkert finns en del, jag ska inte säga förnedring, men det finns situationer även i ditt yrke som gör att det kanske inte är drömgrejerna man gör, och så står man där och så tänker man, varför gör jag det här egentligen liksom? Jo, men så är det väl liksom. Men det är svårt att veta innan. Om man är nyfiken så blir man smickrad när någon undrar om man vill och så vidare. Men man lär sig. Det är roligare att hoppa och se vart man landar än att veta vart man ska hela tiden. Det känns precis. Spännande. Ja, spännande. Ja. Men det är väl, antar jag, det här med USA-äventyret också. Man vet inte riktigt var det ska landa. Nej, det är jättekul att du är här. Ja, kul att vara här. Och det blir en låt till, va? Det blir en till låt. Då ska vi skärpa oss. Tack så mycket. Ni får inte jodra för mycket i pausen där nu. Så att det blir så. Ja, precis.